Hej allihopa! Det är dags för en live med Julia Alfrida som är in the bar som vi sitter i. Ja. En tom bar på Annexet. Det är lite konstigt, men ni får jättegärna ställa era frågor i chatten och så ska jag försöka ställa så många frågor som möjligt. Mm. Hur mår du då? Jag mår bra idag. Ja. Fick min mens i natt. Breaking news! Mensen kom i natt. Ja, men det kanske betyder tur eller något. Men det betyder power. Power. Female power on the stage ikväll. Mm. Gud vad kul. Mm. Kevin Fisk har första frågan. Mm. Gillar du att äta spaghetti med köttfärssås? Spaghetti men inte kött utan vad blir det? Sojafärs. Jag är vegan. Sojafärssås. Men absolut, jättegod. Man kan efterlikna smaken ändå tänker jag. Ja. Så där har du svar Kevin Fisk. Har du något speciellt knep för att ladda inför ikväll? Frågar Oan Mo. Jag och Melanie kommer nog hoppa upp och ner lite så vi får lite så här puls. Nästan liksom som att man ska få så här lite blodcirkulation. Din låtskrivare? Ja, och hon körar även bakom mig. Mm. Bakom scenen. Så, Melanie Webe. Exakt. Som skrev förra årets vinnarlåt Move med The Mass. Precis. Är det den kameran eller den kameran? Det är den där, den lila kameran. Hej, hej. Ja. Ja. Så hoppa upp och ner. Få lite igång kroppen. Ja, det är bra. Få lite cirkulation igång sen. Mm. Smile Happy undrar, vilken är din favoritlåt? Oh. Ja, bra fråga. Jag skulle nog säga just nu att det är... jag lyssnar på den här Phil Collins. I can feel it coming in the air. Oh. Alltså, den är så bra. Ja, den lyssnar jag på. Den lyssnar jag på. Och vi håller takten hela gången när vi sänder live. Det här är en viktig fråga. Från Hippie Sköldpaddan 2007. Mm. Tar du mjölk eller flingor först? Åh. Oh. Jag kör inte det så ofta längre faktiskt. Det påminner mig, eller det tar mig tillbaka till typ lågstadiet och när man kommer hem från skolan och käkar mellis. Ah. Då åt jag det där. Men om det får inte byts ut mot mjölk, mot havredryck då, eftersom jag är vegan. Just det, vad är impulsen? Häller du i havredrycken? Eller flingorna först? Havredrycken. Oj, vad opartiskt av mig. Eller partiskt av mig, men okej. Okay. Jag håller inte med. Ni får skriva vad ni gör. Jag häller i flingorna först. Och du, mjölken. Ah. Havredrycken, förlåt mig! Okej, okay, cool Maja 73. Jag tror hon har ställt den här frågan innan. Skulle du hellre ha fötter som händer eller händer som fötter? Händer som fötter, alla dagar. Ja, så fyra händer. Ja, mm. Fatta vad bra. Fatta vad pilligt att ha fötter. När man ska ja. Öppna tandkrämstub typ. Mm. Logiskt val. Mm. Har du en crush, undrar Måns. Oj. Alltså, jag har en flickvän. Man kan fortfarande ha crushes. Jag har någon crush. Jag har inte sagt det, men jag har en liten crush på dig, Sofia. På mig? Ja. Nej! För jag tycker du är så rolig. Nej, men tack. Och jag har följt dig på sociala medier. Eller sen du höll på med P3 Star. Nej, men gud. Ja. Nu är jag generad. Ja. Tack. Det är jag alltså. Men var det jag som skickade in frågan kanske? Ja. Nej. Men ja, men detsamma. Detsamma. Det blir varmt här inne. Vi går vidare. Fällepelle 3-4-5 undrar om det här är oändligt med pengar, vad skulle du gjort då? Ja, du får ta mig på dejt. Jag är inte så dyr i drift. Ja, men jag hade kanske gjort det. Då. Och eller, sen hade du... Eller först din flickvän såklart. Ja. Det är med oändligt med pengar. Då hade jag nog... vad hade jag gjort? Jag hade gjort mycket. Men jag hade väl skänkt dem till välgörenhet. Till någon sån här bra organisation. Så att de kommer på dit de behöver. Folk som har det sämre än en själv.
Bra. Då får de ju oändligt med pengar då, den här organisationen. Hur ska de kunna hantera det? Men det blir ett senare problem helt enkelt. Du får gå med i styrelsen. Hur många procent har din mobil, undrar livsviktig klump 68? Livsviktig klump 68. Nu ska vi se. Bra fråga faktiskt, viktig fråga. Hur ser man det då? Där. Oj. 96. Oj. Låg skärmtid idag kan man känna. Mm-hmm. Har du en favorit Eurovision-låt som inte är en svensk Eurovision-låt? För jag vet att du gillar Loreens Euphoria. Mm. Det har vi lärt oss i veckan. Precis. Det är Eurovision Dragon som undrar. Jag gillar den här, heter det Lena, den här Love, oh, Love. Tyskland. Ja, Lena. 2009, 10. Tack Peppe bakom kameran. Vår mellonörd på redaktionen. Okej, ballad eller upptempo undrar Anton Wienberg. Upptempo. Upptempo alla dagar. Blir det upptempo ikväll? Det blir nog lite upptempo, men det är ändå lite sväng, alltså lite gung. Och det är lite midtempo. Lite midtempo, precis. Trevligt. Kan du jula? Du är bäst. Fyra hjärtan. You know, Jessica 09. You know. Så frågan är alltså, kan du jula? Men också du är bäst. Tack. Sofia? Nej. Det är jag. Nu får du släppa mig här. Det är Jessica som undrar. Jag kan jula. Jag kan vara jula. Jag kan stå på händer också. Vi får kanske fånga det på vår story sen. Som bevis. Okej, om du inte sjunger, vad gillar du att göra på fritiden, undrar Ella Pella Puff. Ella Pella Puff. Mm. Säg det 10 gånger snabbt. Nej, men jag, vad tycker jag om? Jag umgås gärna med familj och vänner. Kolla lite serier. Alltså, det är, nu när man corona, spela fotboll, inomhusfotboll tycker jag är kul. Oh. Har man en sån där lättboll då, som man hade på idrotten? Det kan man ha, men... En sån här skumgummiboll. Ja, det är roligt, men föredrar nog så här en vanlig fotboll. Medicinboll. Just det, fotboll. Är du allergisk mot någonting, undrar Lukas 2000 Cool. Mot kött. Nej, men det är ja, inte. Det är, ja, nej. Det är vi nog alla egentligen. Nej, men faktiskt inte. Tror inte det. Nej. Nej. Inga allergier? No. Vad är det bästa att äta till Mello, undrar lilla Lollo J. Hon kanske vill ha ett tips här nu på snacks. Jag skulle säga linschips. De här typ grillchipsen, linschipsen. De är riktigt goda. Oh, alltså. De har jag inte testat. Eller någon god sån här glass kanske. Någon liten glass och linschips med grillsmak kommer ut och slå ut överallt i Sverige. Gillar du Mello när du var barn? Undra halsbrytande citron 18. Jag gillade Mello när jag var barn, absolut. Jag, det var mitt första... jag tänkte på de här, vad heter det? My friends. Lyssna till ditt hjärta. Ah. Alltså, jag har varit med... Vad låg den låg. Det var väldigt låget. Den vann ju också. Och du kollade på Mello, frågar hon också. Men det tror jag ju då att du gjorde. Okej, det här är intressant. Gillar du Alla hjärtans dag? Molino 12345, undrar. Ja, men det gör jag. Alltså jag är inte sån här, när jag har varit singel så har jag inte varit bitter på Alla hjärtans dag. Men jag tycker om Alla hjärtans för att min mormor förlorar på Alla hjärtans dag också. Imorgon. Åh, grattis mormor. Ska du... Ska du fixa någon överraskning till din tjej? Alltså jag kommer vara så otroligt trött imorgon. Men jag kommer fixa. Hon fyller år nästa helg. Så då jag liksom spar och bygger upp det. Ja, det är bra. Börjar ingenting på allhetens dag och sen eskalera. Ja, det blir en hel vecka. Birthday week, det är det nya. Vad är din favoritlåt som du själv har gjort? Undrar Ali Balli Busansson. Jag tror att det är min låt Her. H-E-R. Hon på svenska. Ja. Den gillar jag. Den får vi kolla in. Gör det. Och sen kvällens låt såklart. Ja, på Mello. Ja, den. Sista frågan. Isglass eller mjukglass? Det är Ninni 2011 som frågar. Isglass.
lite fräschare så. Ja, det är väldigt gött. Man blir lätt på tåna när man tar en isglass och springer iväg. Hur känns det nu inför kväll då? Det känns jättebra. Jag känner mig lugn och peppad. Och jag ska njuta alltså till 110, så mycket man kan. Kör hårt. Tack så mycket. Tack för att ni ställer era frågor. Vi kollar in dig ikväll. Och så kanske det kommer en julning på vår Insta-story. Ja. Om du inte vill skada dig. Vi ses. Hej då allihopa. Hej då.